Ljubljana. Väldigt mycket som vi alla känner och upplevt har ju hänt här i samhället
på 25 år. Och det har även självfallet påverkat i hög. Det har påverkat vår syn på miljön. Och även de här olika geopolitiska kartan har ju ritats om under de här åren. Om man tänker på den europeiska unionen har ju tillkommit under den här resan som en viktig faktor. Och teknikutvecklingen har varit minst sagt dramatisk. Och inte att förglömma har vi faktiskt blivit också, om vi tänker på häromdagen, när vi var på det här vattenpriset. Det har faktiskt hunnit bli nästan lika gammalt. Blivit 2 miljarder fler på vår jord. Det är ganska fantastiskt. Vissa problem som diskuterades för ett par decennier sedan är inte längre aktuella på samma sätt. Jag vill bara påminna om till exempel försurningen av våra sjöar. Vi hade den här diskussionen om förtunningen av ozonskiktet. Eller hotet från miljögifter som finns kvar, men det har blivit avvägt med i varje fall DDT-frågan. Samtidigt har ju då andra utmaningar blivit allt mer påtagliga. Det viktigaste exemplet är då cancerfallet som alla diskuterar i det som vi alla kämpar med, det är ju klimatförändringarna som vi upplever ganska påtagligt skulle jag påstå. Här har forskningen och beslutsfattarna en uppgift som kräver då självfallet både kunskap och mer samarbete, och inte minst på det internationella planet. Om vi tänker tillbaka lite grann, år 1972 höll FN en miljökonferens här i Stockholm. Den blev lite grann av ett startskott för mig och mitt engagemang. Och ska vi säga idag är det faktiskt min dotter, prinsessan Victoria, en av ambassadörerna för FNs globala hållbarhetsmål. Och hon jobbar speciellt och inriktar sig på fiskefrågor som har varit framgångsrikt faktiskt på vissa internationella arenor som i Japan, vilket jag tycker inte passar. Som kanske inte riktigt har belyst tillräckligt. Och jag vet kanske inte riktigt vilken mån mitt intresse för miljöfrågor har på så sätt gått till allt lite grann här. Men jag vill ändå i alla fall säga att som kronprinsessans far är det både givande och trevligt att ha det här gemensamma intresse och att vi är närvarande tillsammans här idag. Hoppas jag ger en liten signal framåt i tiden. Genom åren har klockorna haft en rad olika teman. Vi har rört oss från de tropiska vatten till Antarktis. Vi också har tagit till oss erfarenheter från historien. Och dessutom diskuterat möjligheter för framtiden. Men några grundfrågor har hela tiden varit liksom ledkärna och detsamma. Och lite grann så här, att vad kan vi lära av historien? Och hur omsätter vi kunskap i handling? Vilka budskap vill vi skicka till det som kommer efter oss? Det här är frågor där det inte finns kanske några direkta sådär perfekta svar på. Utan där vi hela tiden måste vara beredda att utvecklas. Att ta till oss ny kunskap. Och att fortsätta de här dialogerna och samtalen. Vid varje kolloquium har jag uppmanat deltagarna att
sprida de här erfarenheterna som vi har tagit till oss från de här olika överläggningarna. Och ja, det är kanske lite grann därför jag samlas här. På samma sätt vill jag då här idag föra den här uppmaningen vidare till skeppare. Ni som sitter där som har en fantastiskt stor kontaktyta. Att självklart fortsätta diskutera den här frågan, analysera och fundera, men framförallt, jag brukar alltid trycka på speciellt, att agera. Så återigen,